sång som jag har skrivit. Ja, ni vet hur det kan vara när mobilen blir en drog och man bara måste svara bredvid sovande på tåg. Och var man än promenerar går man och telefonerar, instagrammar framför bilar som ska fram och trampar på någons myntmugg. Tänk så tokigt det kan gå. Ja, ni vet, man går och tipsar om en juice från Salt och Kvarn. I sin Twitter-feed och vips har man satt foten i ett barn. I ett barn av alla ställen, rakt igenom fontanellen. Och vi vet nog allihop hur mycket söl det brukar bli när det är ett litet barn man kliver i. Ja, de sprattlar och de blör och sen fastnar de runt vaden som en benvärmare gör när man försöker skaka av den. Och man sliter och man plockar, får loss små bitar lik. Tänk så tokigt det kan gå, ny teknik. Ja, man står och ler generat, minst i stadens lunchtrafik. Tills man vänder sig och ser att man har börjat få publik. Och man vill ju nästan gå när man ser deras telefoner. För vi vet ju allihop hur sura tweets det blir ibland när man filmas med en barnbit i sin hand. Ja, i synnerhet som jag tjänar dåligt på musiken och som Alice bar någon gång säkert testar politiken. Ja, då lär det säkert vändas mot mig att jag stod med blodigt ben den där dagen och blev ett YouTube-fenomen. Då får man stå och mumla något om gräslig tragedi. Ja, se ny teknik, så tokigt det kan bli.